Nyrekryterade läkare, barnmorskor och undersköterskor på kvinnokliniken i Karlskrona får skriva under ett nytt stycke i anställningsavtalet. Detta gäller nämligen deras inställning till abort. För att få ett jobb behöver man vara positiv till alla arbetsuppgifter som finns vid en abort. Det är ju någonting som vi i många, många år alltid har frågat personalen när de kommer på anställningsintervju. Eftersom vi är en kvinnoklinik och det är en del av vårt arbete. Denna fråga har ställts till arbetssökande sedan länge, men nu finns också kravet på papper sedan början av året. De som inte är villiga att skriva under såldes bort från anställningsprocessen. Var förra sommaren så var det en läkare från ett annat EU-land som var på anställningsintervju här. Mm. Och när vi kom till den frågan hur han ställde sig till aborter, och att då sa han att det medverkar inte jag i. Mm. Mm. Och då så sa vi att det måste du göra när man, i Sverige så måste man göra det när man jobbar på en kvinnoklinik. Mm. Mm. Så att det blir aldrig aktuellt med en anställning då. Enligt Marianne Gertzell, verksamhetschef på kvinnokliniken i Karlskrona, är det ett viktigt och positivt steg i läkares arbete. Gertzell berättar också att det behövs en sån markering eftersom hon ser flera tecken på att rätten till abort är idag hotat.